me click. Hej och välkomna till Swedish Quality spelar Minecraft. Och idag är vi på ett nytt ställe här. Det är inte en ny server, det är samma server, men det är ett helt nytt ställe. Det är några, jag satt igår och spelade kanske, kan det vara 8 på kvällen till kanske 12-1 någonstans där. Satt vi i såhär teamspeak, så var vi kanske 10 stycken. Bara satt och pratade, körde lite events och sånt. Och sen börjar vi på en stad här, så jag håller på att bygga där. Jag har typ inte byggt något där, bygger någon. Ja, det är inte mycket att se helt enkelt just nu. Men jag vill också tacka så hemskt mycket för 100 prenumeranter har vi nu. Och det är jag jätteglad över. Senast jag kollade så var det 101. Nu, så vet jag inte. Nu vet jag att det var det. Det kanske är 105 nu. Nej, det tror jag inte. Men det kan ju vara så. Jag måste sänka ljudet lite. För att jag testar ljudet så att det skulle låta ganska bra för er vad jag vet. Men för mig är det väldigt högt. Så att vi sätter den där kanske. Nej. Vad har jag gjort med musen? Den känns för snabb. Sådär. Den känns lite bättre. Ska vi se. Vi behöver typ sten. Här har vi en jäkligt bra spade alltså. Då ska vi se, vart kan vi jogga ner oss? Såna här blommor har jag letat efter faktiskt. Jag har inte hittat dem. Eller så har jag tänkt, jag kanske har sett det någon gång och inte tänkt på det då. Men, ja, inte vad jag vet. Där har vi den fantastiska bron. Det ser inte så jättebra ut. Nej, jag tänkte säga något mer. Jag tar lite sten i alla fall. Det är bra. Så där. Hepp. Då går vi ner här också. Åh, oh, nu kom någon in. X04. Hej. Så, nu går vi upp här. Just, jag grillar ju glas här. Ingen som snottna. Nej, det är bra det. Ska vi se. Vi högg sten. Men jag vet inte vad vi skulle ha stenen till. Men det är bra att ha i alla fall. Så att vi behåller det så länge. Vi gör kanske en vad heter det? Steg heter det. En trappa heter det. Trappa och sätter kanske så där. Det ser väl okej ut. Och så ja. Ska jag använda vitt eller svart glas? Alltså. På de här byggnaderna, jag älskar att ha svart glas på dem för att det blir så snyggt. Till skillnad från att idag. Till skillnad från att ha det vita. Eller ska man skippa glas helt och hållet? Man kan ju göra snyggt med sånt här också. Vi var med sånt här. Vi kan experimentera lite. Se om vi kommer på något snyggt. Så att vi gör så. Där. Så, hur skulle det här se ut? Oj. Jo, nej, vänta va. Vad händer nu? Jaha. Ja, jag tänkte väl, det var något svart konstigt. Så. Det ser väldigt udda ut. Men jag undrar, ser det bra ut? Kanske jag ska ha ett snäpp in. Kanske skulle det se bättre ut då. För att det såg så platt ut tycker jag. Kanske bara var jag, men
Jag vet inte. Oj. Hugger bort det här så länge. Så. Den tar bort. Men varför är det alltså svårt att placera ut saker i det här spelet? Jag måste tänka hur man gör. Sådär. Nej. Gick det fortfarande inte. Dirt. Och så. Så lite mer dirt. Så där. Så. Och så ska vi bygga klart allting. Så där. Nu är det klart. Nej. Nej. Jag vet inte om det såg bättre ut. Jag tror inte det såg bättre ut egentligen. Så nu har jag fått andra idéer också. Jag ser inte om den där creepen. Han kommer bara närmare och närmare, känns som. Gå och slaya honom. Så, tack. Tack, varsågod. Så. Sådär. Och sådär. Vänta, men vad fan. Så. Men kom inte upp här. Så. Nu det här kommer bli jättebra det. Nu kom den där killen in igen. Han har gått in och ut några gånger nu. Så att, undrar varför. Så där. Det var det där jag tänkte. Det där ser faktiskt rätt bra ut. Det gör det. Det där tycker jag om. Jag har lite melona. Kan vi äta upp det. Vi måste skaffa några djur här också. Typ några kossor eller något. Kanske borde börja med en vetefarm. Så vi kan få lite kossor. Vi gör det. 4 durability. Nice. Nice, nice. Sådär. Nu går vi hit bort. Här har vi lite hästar också här inne. Så att det är jättefint här. Och så har vi satt igen med trappa och typ lite jord. Det är snyggt där. Där har vi ett får. Vi tar sönder här. I alla fall. Vi behöver lite frön. Här. Så tar vi sönder lite här. Ett frö. Sådär. Vi tar sönder lite så här med lite olika rum. Så att det inte är en stor plätt utan gräs någonstans. Så. Oj. Vi bara hugger lite så här nu. Så där. Det vart jättefint. Är det något mer vi missat här? Så där. Nu har vi tagit allt, va? Nej. Nu har jag tagit allt. 23 stycken. Det räcker en bit. Vi behöver nog inte jättemycket heller. Så vi är ner och bygger våran farm. Ska vi se. Nej, det var min telefon också. Undrar vad den ville. Var det något speciellt? Nej, det var någon YouTube-grej. Tänker inte kolla vad det var heller. Inte nu i alla fall. Så där. Sen gör vi så. Vi får bygga lite sånt här. Vänta. De här blir inte vattnade eller vadå? Nej, det verkar inte så. Eller?
Blir de vattnade eller inte? Nej, det blir de inte. Så. Som sa frön. Hur många frön har vi? Vi har två kvar. Då sätter vi sådär. Så. Nu vart det jättebra. Det taket tycker jag inte vart så jättebra. Men jag kör så här för att... Ja. För att jag vill det. Så kanske. Så där kanske. Och så kan det se konstigt ut där. Tycker jag inte om. Så där. Så skulle man kunna göra, fast det ser inte så bra ut. Eller så sätter man bara hela blocken. Hur skulle det se ut? Nej, det ser faktiskt inte så så konstigt ut nu. Jag sova. Så. Jag skulle bara svart färg. Jo, då kanske... Har de byggt en väg i Nether? Nu. Det måste jag titta. Det skulle vara väldigt trevligt om de hade gjort det. Det är en stor och fin portal också. Åh, sten. Nej. De har inte byggt så mycket mer än det här. Vad säger jag? Okej, men trevligt. Då kommer man ju hem. Nej. Ja. Nej, men vi får väl överleva här då. Finns det någon säng någonstans? För det skulle behövas. Sova bort dagen. Eller sova bort natten menar jag. Ingen säng här. Åh, är det här? Det här tror jag är nybyggt, det här huset här. Nej. Sjön. Village. Jaha. Vad är det här? Det är ju ingen minecart. Finns det inga scener någonstans? Oh, jag vet vad jag skulle vilja bygga. Jag skulle typ vilja bygga ett hotell. Vänta, vi kan väl... Ska vi bygga huset där nere till ett hotell istället? Och så som vi bor i också. Ja. Det, varför inte bygga om det här till ett hotell? Det skulle vara fett kul ändå. Men då tror jag klipper. Och sen ska jag se om jag kan... Vad heter det? Fixa till det här så att det ser... Kanske lite större, lite bredare eller något. Kanske till och med flytta det. Jag tror kanske till och med vi borde flytta den. Eller? För att här är inte så jättemycket plats. Vi lär behöva lite mer plats. Men i alla fall, jag är strax tillbaka. Hej, nu var vi tillbaka igen. Det här är faktiskt dagen efter nu. Alltså, jag har aldrig gjort så. Jag har aldrig tagit så här lång paus när jag håller på att göra en video. Men, i alla fall. Nu ska vi kolla på huset som jag byggde... Jag vet, vissa kommer nog inte tycka om det så jättemycket. Vissa kommer kanske tycka om det. Jag vet inte. Men ja, vi kollar. Här. Det här är alltså baksida av bygget. Ser lite skumt ut. Det är inte klart än då. Här är sidan. Här är fram. Fram ser det jättekonstigt ut, jag vet. Men det kommer vi fixa. För... Vi håller på att bygga på det just nu. Som ni ser, vi har inget golv här inne. Vi har bara byggt upp här. Vi har rum. Här har vi ett. Det här skulle bli ett hotell. Här har vi ett rum. På andra sidan har vi ett annat rum. Så jag har lite olika ut också för att det är roligt. Går jag upp en våning till. Har vi blommor här. Så har vi ett rum här. Så har vi ett annat rum här. Så att, ja, vi ska fortsätta bygga på det här. De har byggt en väg i Nether nu också, så att
Det tar bara någon minut att gå hit och tillbaka, så att det är nu kan jag gå åka fram och tillbaka. Och så har jag gjort minecart också, så att det är bra. Jag tror jag ska gå dit och fixa så att det inte går pigments på rälsen. För att det skulle inte vara trevligt, för att de gör det ibland. Tyvärr. Vart har vi? Har vi något sånt här glas, heter det? Vi kollar. Här har vi lite glas. Men det borde räcka, tror jag. Så att vi bara kastar över det dit. Så går vi upp hit igen. Sådär. Ska vi se. Bong, bong. Bong, bong. Sådär. Alltså, i början var det här huset ganska snyggt, tycker jag. Så nu är jag lite missnöjd med det, måste jag erkänna. Men ja, det vart som det vart, helt enkelt. Ska vi kanske göra sådär? Gör sådär, tycker jag. Det ser helt okej ut. Så. Gör vi samma sak här. Ba pang pang. Pang pang. Exakt med glas. Det är bra. Bra räknat. Jag räknar ju såklart ut det där. Jag visste att det skulle bli exakt. Det är skills. Så. Nu byter vi ut det där. För jag tycker mer om den här. Oj. Den där hamnar fel håll. Så, kanske. Ska vi se. Hur kan vi göra nu? Sätter upp lite facklor på väggen sådär. Men inomhus är jag ganska nice. Är det ganska. Är jag ganska nöjd med. Men det är utanpå som inte är lika snyggt. Men ja. Det beror på vad man tycker om. Antar jag. Det här är också lite mindre. Men det här är så att man kan leva här liksom. Här har vi också. Jag tror typ ingen kommer använda det här. Men jag gör det bara för det är roligt. För jag tycker om det. Och så har vi jättekort render distance. För jag orkar inte med allt lag och skit. Och sen spelar det ingen roll, för det är ändå ingenting. Så vi kan se där borta. För det. Staden slutar liksom i de där husen. Så att det är ingenting annat där borta. Så att det spelar ingen roll. Sådär. Jag vill såna här. Jag skulle älska om jag kunde färga de här också. Oj. Det skulle vara nice. Kan sitta här och bara klicka på de här. Där. Men jag har hört sig engelska om det kanske ska vara där eller något. Jag vet inte. Eller om man borde göra så här kanske. För nu har jag fått en annan idé. I got another idea. Så där kanske. Då har du så där kanske. Nej. Hur ska vi göra? Ska jag kanske skjuta dörrarna ett snäpp hit kanske, så att det är precis där vid loggen. Skulle det se dåligt ut tror jag. Jag vet inte. Hoppas inte det. Nej, så farligt skulle det nog inte vara. Då skulle jag kunna göra min lilla idé här. Fast hur ser det där ut? Ja, det ser väl helt okej ut skulle jag vilja säga. Jag skulle vilja säga att det här ser helt okej ut. Ska sitta sådär. Så, här kan sitta, äta och så. Här tänkte jag man kan kutta av sådär kanske. Behöver ta sånt tak där. Sådär. Så.
Ska vi se. Aj, fan. Så ramlar vi ner också. Måste kolla vad klockan är så jag hänger med. Vi kanske har spelat in i 7 minuter nu. Ja, nej, 10. Något sånt. Ja, skitsamma. Det är lugnt. Ska vi se. Där. Så. Nu men jag tänkte ha någon tavla eller någonting. Om det skulle se fint ut. Tänkte i alla fall testa att ha en tavla där. Eller där. Jag vet inte. Vi ska ha dörrar i alla fall. Det har vi där nere, det vet jag. Ska se. Vi springer ner hit. Nej, vi hade faktiskt inga dörrar. Vi hade dem på mig. Okej. Då var det faktiskt inget problem. Vi ska ha en dörr här. Där. Eller vänta, nej. Så här ska de vara. Så. Och sen ska jag fixa till min mikrofon lite. Så där. Så. Så där kanske. Och så sätter vi den där. Då tänkte jag att det här skulle vara ett badrum, tänkte jag säga. Ett sovrum. Badrum behöver man inte i Minecraft, så att det är lugnt. Sätter den där så länge i alla fall. Sådär. Vi bygger en säng. Och så ska vi bygga tavla. Det vet jag faktiskt hur man gör. Så att vi gör sådär. Sätter vi pinnar runt sådär. Så här gör man en tavla för jag som inte visste det. Sådär. Och sätter in den där. Eller ska det vara två stycken? Nej. Här skulle det kunna vara ett större sovrum känns som. Jag vet inte. Det känns så trångt ändå. Jag tror vi skulle göra det lite finare kanske sådär. Och sen, jag vill ha en blomma där inne. Så. Inte en blomma utan, inte en sån här blomma utan en sån här stor krukväxt liksom. En sån här sapling kan vi ta. Det skulle funka. Saplings. Saplings. Har de byggt något mer här borta? Nej. Det här är en ny väg. Vad hon blev dissad. Dissad av mig. Försvinn. Försvinner ifrån. Tycker inte om er. Planta. Första grejen vi slog som vi fick planta från. Råmuttan. Stör vi. Springer vi ner hit. Ska vi göra det lite fint. Sådär. Just det, här uppe skulle vi ha den. Så in hit. Och in dit och plopp och plopp. Det ser helt okej ut skulle jag vilja påstå. Jag skulle faktiskt vilja påstå det. Kan ha en tavla bakom den där. Eller skulle det se helt konstigt? Njaa. Nej, det ser inget bra ut. Kanske här. Oj. Nej. Vänta, creeper skulle nog passa bra här bakom kanske. Det där är inte den creeper jag tänkte på. Eller? Nej, den tänkte jag på. Ja. Den här passar ju in. Det där ser faktiskt ganska bra ut. Jag tillåter det vara så. Tavla här bakom snälla. Vart tog min där? Vänta. Ska vi ha en tavla där? Sådär. Ofta det där går. Rätt coolt ändå. Så.
Nej. Jag funderar på vart vi ska se workbench och sånt. För det vill man ju ha. Där. Kista. Oj, vi ska ha två kistor. Varför gör jag det där trät? Det är dumt. För att det finns inget trä. Och det är här. Jag vet vad jag ska göra. Nu ska jag gå över till våran granne. Och ska jag se om han lagt ner sitt järn i en kista. För att han snodde två järn av mig. Så att då, i sådana fall ska jag sno tillbaka det. Så att. Och så har jag tagit mina leads också. Har ni inte lagt ner järnet här? Nej, men han har en sax här. Vart fan har han gjort av min lead då? Vad saxar han då? Varför har han så saxar? Där är min lead. Den tar jag. För att den är min. Han kan få två ben av mig. Jag skiter i det där jävla järnet om det inte finns här. Ja, här fanns det fan. Två järn, så tack, varsågod. Åh nej. Fan. Sådär. Så. Ja, sluta sno saker från mig. Den där creepen var ganska stark, måste jag erkänna. Vi kastar in lite random saker här, så. Sådär. Nu har vi kastat in lite random saker. Jag tänker, vi måste gå ut och harvesta slash plantera och skit. Så att vi gör det. För just nu är det här våran matkälla. Så att det finns inte så mycket att leva på om vi inte har för mat härifrån. Fast det är en snabb farm, så att. Jag har överlevt än så länge på det här. Och ja, då borde jag överleva ett tag till i alla fall. Oj, jag tror inte den där hade växt upp. Kommentera, hade den växt upp? Nej, det är lugnt. Det är lugnt, det är ändå inget jag kan göra åt det. Så att. Stänger. Plantera lite här. Jo, jag vill. Ja, jag har nog gjort. Ja, jag vill tacka så jättemycket för 100 prenumeranter. Det är nästan så jag knappt kan förstå det. Alltså, egentligen, ni som tittar, ni tänker bara 100 prenumeranter, det är inte så mycket. Nu. Men, gör ni gaming-videos som jag gör, och så försök få upp till ganska mycket. Och så här, om du är lite yngre också, då är det ganska svårt egentligen. Nu vill min TV stängas av. Ska vi se, så nej, jag vill icke stänga av min TV. Vad gott det är med vatten. Så shit, jag typ dör. Så jäkla gott alltså. Nu ska vi i alla fall fortsätta här. Vi har två kistor. De kan jag sätta där tänkte jag fast, det såg inget bra ut, nej. Kanske här inne. Alltså, det känns på något sätt att det är snyggare med kistorna här inne. För att jag liksom så att det blir att det, rummet känns inte så stort och tomt. Vi har en kista där. Vi har en till kista. Vi kan sätta den någonstans. Vi kan sätta den på. Men då såg det jätte Minecraftigt ut. Om jag såg det, vart skulle man landa? Ja, det är bra. Nej, men vi har den där. Jag känner att den är gjord för att stå där. Jag känner att det där är inget snyggt. Så att det ska vi fixa nu. Så. Och så sätter vi en tavla för.
Vill du skoja om den? Okej. Det var ingenting. Ja, fine. Nej. Nej, blåbrun. Vet inte. Den där passar inte heller bra. Vi vill ha en stor tavla. Vart tog det vägen? Ramlar den in i någon lägenhet nu? Det rullar säkert här på. Ja, det gjorde den. Åh, den där skulle jag vilja ha. Sådär. Det jag tänker, det här skulle nog vara mer ett hotell än ett hyreshus. Skulle jag vilja, om man gör ett hyreshus, då vill man ha ett par rum. Ett hotell, det brukar bara vara så här ett eller två rum. De brukar inte vara så stora. Tänker jag. Så att det här ser mer ut som ett hotell i mina ögon då. Och sen lägenhet, den får jag ju möblera själv och sånt skit. Så att det blir ens egna hem liksom. Ja, det är klart det blir. Ett hotell bor man ju inte i. För att det är både dyrare och du kan inte riktigt göra hur du vill. Så att jag skulle inte förstå varför man skulle bo i ett hotell. Det är oförståeligt för mig. Kanske mat på rummet varje dag. Om man är så här miljardär, typ. Va? Kan man ringa upp maten. Kommer de där och party hela natten och ja. Där vill jag inte ha fackla, då kommer man få det rätt i ansiktet när man kommer in. Kanske. Åh nej. Vänta. Måste gå ner och se om vi kan fixa till det där. Ja. Om jag skulle sätta den där. Så. Då skulle det inte vara något. Oj. Jag känner inte att det skulle vara något problem att bygga. Fixa till där. Så att den får sitta där. Har vi någon workbench? Var det jag letade efter? Så. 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 Nej. Så. Där ja. Nu. Så. Nej, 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 nej. Oj. Vi låter det bara vara sådär. Fast det känns inget bra. Det känns som det är för högt i tak här. Fast nej, jag tror jag. Vi låter det vara så. Jag kan aldrig bestämma mig sånt här jag är. Men jag tror faktiskt vi ska avsluta videon här. Vi har fått in ugnen. Vilket ser ganska bra ut faktiskt. Kanske borde vi bara flytta in där. Vill jag få tag i det där. Så. Så att vi har liksom så här. Så där. Det där ser. Nu ser det ganska bra ut. Vart? Ja, just det. Jag tänkte fråga vart gjorde jag av den andra tavlan. Men den satt vi där ute. Jag har en till tavla här. Tar den och sätter upp här ovanför spisen. Det där. Sådär. Kebab. Nej, lätt en kebabtallrik det där. Det ser man ju. Eller en snäcka. Jag vet inte. Men i alla fall. Ni får jättegärna gilla videon. Det är jättelätt att gilla videon. Och så prenumerera. Om ni vill se mer. Och glöm absolut inte att kommentera, så hoppas jag att vi syns i nästa video. Oj. Hej då.